Är ni missnöjda med trappstädningen i er bostadsrättsförening? En välstädad entré och trapphus ger ett positivt intryck. Vi på Smart Trappstädning specialiserar oss på professionell trappstädning åt bostadsrättsföreningar, fastighetsägare och fastighetsförvaltare. Professionell miljövänlig trappstädning av utbildad personal med kollektivavtal till oslagbara priser. Vi erbjuder även fönsterputs, golvvård och storstädning. Och vi hyr ut entrémattor. Kontakta oss för att få en offert inom 48 timmar.